Då ska jag visa en tabell som visar hur derivatans tecken växlar. Så jag tar och ritar den här. blir lite större än den tidigare tabellen som jag gjorde på den förra uppgiften. För vi ska ha lite fler sådana här kolumner. Sådär någonting. Vi börjar med att sätta x-värden här. Och här så tittar jag först på var någonstans kurvan vänder första gången. Och Det x värdet här är noll. Så jag sätter noll där. Jag gör en lucka och sen ett värde noll. Och så tittar jag, vänder kurvan om fler gång. Ja, jag gör den här. När x är två. Så sätter jag in tvåan där. Och sen sätter jag f prim av x. Derivatans värde då. Och derivatans värde när x är noll. Den är ju då noll för då håller den på att vända. Och likadant här så är derivatans värde är noll eftersom den vänder. Här så är funktionens värde på väg uppåt. Så lutningen på grafen den är positiv. Så vi har ett plustecken här. Från den punkten till den punkten så lutar ju kurvan neråt. Och Det betyder ju att derivatans tecken blir ett minustecken. Och så sen därifrån två och uppåt så är ju kurvan på väg upp. Så då har vi ett plustecken på det där sättet. Så här har vi då derivatans tecken hur den växlar.